viktigt meddelande. Hesa Fredrik. En signal som varnar allmänheten. Om miljöincidenter, bränder och yttre hot. Men det finns andra faror att larma för. En av fem kvinnor i Sverige utsätts någon gång i livet för sexuellt våld. I våra egna sovrum, skolsalar och lunchrum sker det i snitt över 500 sexualbrott dagligen. Det är hög tid att larma för den fara som hotar halva vår befolkning varje dag. Måndag, 4 mars. Hesa Fredrik testas första gången för året. Samtidigt som vrålen hördes över Stockholm hördes de även på radio och på sociala medier. Meddelande till allmänheten. En av fem kvinnor i Sverige utsätts någon gång i livet för sexuellt våld. Vi kommer att fortsätta att höja våra röster tills vi har en samtyckeskultur och ett samhälle fritt från sexuella trakasserier, övergrepp och våld. Måndag, 4 mars, klockan 15. När kvinnorna överröstade Hesa Fredrik. Ett gemensamt vrål mot en fara som är långt ifrån över. Fatta. Faran är inte över.